Aj, aj, aj. Du tittade upp och liksom stirrade rakt in i solen en stund där. Ingen aning. Så kliva på Gorm av misstag. Ja. Yes. Ni ser Andros och Gorm, ni ser att den här trappen är alltså vältrafikerad utav människor eller någonting liknande, humanoider, tvåbenta personer i alla fall. Ser ut att vara stövlar eller ja, fötter. Ja, stövlar. Ni ser ju liksom att det ligger liksom lite löv och lite smuts här vid sidan om, men själva vägen upp till de här dubbeldörrarna, det är rent. Så här har man gått rätt mycket den senaste tiden. Jag smyger helt enkelt fram och lyssnar innan jag tittar in. Mm. Absolut. Slå ett... Slå ett likadant slag, tack. Substitute plus mind. Substitute plus mind. Ja, det är inte helt odugligt, men inte helt bra heller. Ja, du hör liksom vinden som blåser in genom de här dåliga väggarna och rasslar lite löv och så här innanför. Det är väldigt svårt att bedöma om det är någon som rör sig eller om det bara är de naturliga ljuden ifrån en övergiven borg som du hör. Precis. Då tittar jag in, men jag säger inte hallå. Nej. Hej. Ja, så tråkigt. Jag ska... Det är epic fail att göra det. Öppna upp så du får se lite hur det ser ut här inne. Det är ganska så mörkt, men du... Det är ju lite, alltså, lite hål och så här i taket, så att det sipprar ju in lite dagsljus ner i den här... Perfekt, då ser jag ju. ...rummet som du kan få se här. Ska vi ta... Ja, så... Ah, rätt så stor sal det. Ja. Flytta hela kartan så jag ser själv här också. Mm. Yes. Det här är en ganska så stor sal. Det är en dörr längst bort i hörnet och sen så är det några hallar som går ut åt varsitt håll då. Mm. Jag ska beskriva det för er. Hur det ser ut. För kartan gör inte riktigt rättvisa till vad som finns här inne. Det här är alltså vad ni misstänker, vad du misstänker när du kikar in, en stor audienshall. Och det kan du se genom att det hänger slitna och trasiga gobelänger på väggarna. Ah. Det finns höga utav förstörda möbler, stolar, bänkar och bord. Och små högar utav ruttnande tyger som i hörnen utav salen. En gång så var det här säkert en väldigt fin sal, men nu har det blivit alltså grundligt genomsökt, sönderslaget och förstört här inne. Stora ansamlingar av löv och smuts ligger i salen på golvet, och det hänger spindelnät ifrån väggarna och ifrån taket ovanför. Och när du, som sagt, när du tittar upp så ser du också att det sticker liksom ner bjälkar och stora bitar utav sten genom hål i taket. På några ställen är det också hål, och du ser hur solljus sipprar ner. Och ungefär så som ni misstänkte när ni kom in, så förlåt, så förstärker det bilden av att övervåningen är troligtvis helt och hållet
förstörd och troligtvis går det inte att gå upp där överhuvudtaget. Och finns det någonting där uppe så är det inte större än typen en råtta som kan röra sig där uppe. Okej. Okay. Men då jag smyger väl vidare in. Mm. Så jag gör, det var ju den som jag gick in igenom där. Så jag går väl in till vänster och kikar in där om det är någonting åt det hållet, om man ser något. Ja. Anders följer med. Men Harald, är du med också eller? Ja. Jag ska... Det du ser åt det här hållet är en korridor, helt enkelt. Mm. Mm. Kolla efter om jag ser några fotspår här inne, men det är väl svårt, tänkte jag sen. Alltså, just i den här korridoren kan du inte se att det har flyttats smuts och löv och såna här saker, utan... Här kan du ju bara, utan det är mest faktiskt kan du se att det går lite rörelse i den här stora salen. Ja. Men det här hållet verkar man inte direkt ha rört sig på, ja, men, på väldigt länge. Ska vi börja åt det här hållet då? Vi ska ju till Anders och Harald. Funkar för mig. Ja. Jag smyger väl på till den dörren och ta en sån listening check där då vid den dörren, får vi se. Oj då. Ja. Det är bara de slagen kommer nu kanske. Du slår en listening check vid den dörren där, ja? Ja. Okej. Okay. Det är väl så här lite halvrutna och gistna dörrar, men jag ställer mig utanför och lyssnar lite på i alla fall. Ja. Okej. Okay. Det är rummet, det är jag. Svärd och sköld framme och sen så hör jag ingenting, så öppnar jag dörren. Ja, una momento. Jag ska kolla vilket rum det är. Ja. 14. Mm. Ja, du hör ingenting där inifrån. I open the door. Ja. Du tittar in i ett litet rum som jag snart ska visa för dig. Ja, jag går in och tittar mig kring. Ja. Då ska vi se. Det finns lite alltså sådär sura gamla djurhudar, vad svårt att säga då. Några uppstoppade sådana här djurhuvuden. Oh. Och ja, det är sådär, du misstänker att det här är liksom ett troférum. Ja, men jag letar väl igenom stället. Jag kollar väl lite. Mm. Du kollar igenom? Ja. Du gör det grundligt, eller? Ja. Så att, ja. Du snokar igenom allting här inne. Hjälper ni andra till, eller hur? Gör det, för det tar kortare tid. Ja, jag hjälper till. Okej, då. Okej. Okay. In. Ja. Ni trampar runt ibland med skiten där inne. Lyfter och donar och spekar och känner på lösa plattor och har med. Ja. Yes. Fan, det går iväg ett ögonblick. Jaha. Ja, men han är nog med ändå. Ja. Mm. Vi gör så här att jag tar Freddy in honom där. Ja. Mm. Ja. Sådär. Jag vill så att ni slår ett litet slag. Jaha. Om en liten stund här så ska vi se. Jag vill att ni slår var sin Subterfuge plus Mind bonus.
Har 7 i mind, då är väl bonusen minus 2. Ja, det lär de vara. Så. Oj. Hoppsan. Hela mig. Oj. Hoppla. Oj då. Vet inte jag vad han har för i. Ska jag slå? Ja, du är tillbaka. Hurra. Ja, jag satte 14 plus mind bonus. Jag har inte slagit över 10 idag. Det har jag, fast inte nu på länge. Okej. Andros. Du hör ljud här utifrån. Jag gör gest åt de andra att vara tysta och peka mot dörren. Ja, jag... Ska vi tysta dörren? Sleep for Harald. Jag vänder mig mot dörren och står beredd med skölden och svärdet. Ja. Vad lät det som? Det lät som rörelse där utanför. Några som... ja, som liksom försiktigt rör sig utanför i korridoren. Jag vill påpeka att det finns... fönster ut här. Hur stora fönster eller? Ja, det är, ni kan ta igenom dem. Ni behöver bara knuffa undan Harald, kommer tillbaka! Vi behöver bara knuffa undan så här, de är ju försatta med bräder, men om ni bara får undan dem så kan ni hoppa ut där. Det kommer låta. Ja, ja. Jag är beredd innanför dörren där. Dörren är väl öppen förresten, så att jag menar, jag är beredd ifall det är någon som dyker upp. Mm. Absolut. Backa ett steg så kan vi flanka skiten nu, höll jag på att säga. Men bankan från två och tre håll. Harald tänkte till som omväxling. Ja, nej, jag är beredd i alla fall. Ja. Ja, gör ni något annat eller är ni just bara... Ja, jag står där och ja, avvaktar. Ja. Lyssna. Ja. Yeah. Ja, det nu hör ni definitivt att nu är det någon utanför. Och ni hör någon som skriker en order. In och ta dem! På human? Jajamän, på common. Och det rusar fram några vid dörren. Oops! Så, ett initiativ. Det är 20 plus dex. Det var lite sämre där för Harald. Ja. No. Och titta, fortsätta slå under 10. Oj, oj. Haralds. Åh, oh, jösses. Och vi ska slå en. Vad fan, slår den igen? Ja, ja. Oj. Hur ni än har lyckats, kan jag lugnt säga, så är ni ändå för. Nej! Med initiativ på 3, då är man inte väldigt mycket först, kan jag säga. Okej. Okay. Då ska vi se, då är det Gorm först. Okej. Okay. Frågan är, om jag går fram och hugger på honom, kan Harald hugga ut genom dörren då? Det kan han inte, va? Jo, där kan han hugga ut genom dörren, bedömer jag. Då går jag fram och provar. Mm, absolut. Och det var väl... Du behöver träffa AC 13. Ah, på en helt omodifierad D20. Mm. Jag hugger!
Nej. Nej. Där det. Slå ett stort hål i luften. Så här. Andros. Okej. Ställer mig där. Kör vidare på sleep. Och jag kör det väl där då. 2d4 hit dice kan jag träffa. Så är det. 2d4 hit dice, okej. Så slår du det, ja. Overall slår. 3. Så 3 hit dice värre fiender. Så. Ja, du kommer att affekta 3 utav dem. Så välj vilken utav dem som du inte vill ska bli effektad. Den ska inte bli effektad. Okay. Vi ska ha Harald mota den. Ja. Då ska vi se. Då ska jag slå. Will save versus 15. Will save versus 15. Och de hade en mind bonus på inte alls mycket skulle jag säga. Ingenting. Så det är. Men vad fan? Men vad fan? Vad fan? Jag kan inte sova över 10 hela kvällen. Du sov 17, 18, 14, va? Klaga inte på mig, klaga på roll 20. Okej, det var lite överraskande även för mig. Men jag låter dig välja vilken av dem vill du ska falla i sömn. Vi ser väl den då. Den, okej. Okay. Alltså, ja, det var som fan. Vaken. Nej, det är han. Sådär. Ja. Då så. Det var ju lite tråkig missfire. Harald. Banka och slå. Ja. 18. Träff och det är... 11. Det är bra. Hoppla. Det var fel, va? Det var rätt. Nej, det är jag. Det var den. Jag ser inte mätarna på dem översta. Nej, de är så... Ja. Står så tätt, så att... Men den är det som... Stryker mig i alla fall. Det måste vara rätt överraskande för dem också. In och ta dem, ha! Ja, det är inget moralslag än. Nej. Nu är det dem. Jag gör helt enkelt så här att jag flyttar den dit så. Så flyttar jag in den där. Kliver över liket av sin kamrat. Japp. Och. Han kan ju bara vara knockad. Precis. Hjälp. Måste jag flytta? Vänta lite. Måste flytta den jävla som jag vill. Typ, du får flytta upp dit. Så, nu. Sådär. Så. Den här stackars lilla personen ska försöka göra en slag här. Det kommer inte gå sådär väldigt bra. Kanske. Ja, som du slår nu så. Nej! Switch! Yay! Och så svingar hon sitt svärd, men det går inte så vidare bra. Så, ny runda. Gorm. Nu, det är jag. Jag försöker ju naturligtvis igen att hugga svärd här på nästa person som dyker upp. Ja. Och så bara, hugg! Oh! Det är träff. Slå skada. En T6 hade jag, plus skadebonus. 5. Du hugger henne i benet där. Så! Andros. Ja, jag provar väl igen då. Kan jag se den här rutan? Ja, men du anar att det är någon där i alla fall. Du kan sikta in dig på den tycker jag. Okej. Okay. Ska vi se hur många jag kan träffa den här gången. Okay. 5 hit dice. Ja, men är det allihopa? Då tar du allihopa. Okej. Okay. Då ska vi se. Jag vill säga en sover redan. Men... ja. Jag har sovit extra mycket. Och koma. Det är den som står rakt fram. Vad i helvete? Lol. Det är något fel med min magi.
Det är den. Den sover redan, just det. Så det är den. Den, ja, det var bättre. Somna. Den kom definitivt att somna. Och den också. Oj då. Oh, vad bra. Bara en kvar. Ett där borde han ha ett mardröm eller något. Sleep paralysis. Vad heter det? My night terrors, ja. Skadan hade så ont så den kunde inte somna. Ja, precis. Koncentrerade sig på en helt annan sak. Harald. Oh ja, det var bättre. Mm. Much better. Det är träff och det är en total slakt. En fråga bara så här, eftersom det här är då typ Dungeons and Dragons. Ja. Förutsätter vi att alla är onda? Ja, självklart. Ja, det var. Då tittar jag ut naturligtvis. De heter ju Brigand, så de måste vara onda. Ja, precis. Ja, precis. Mm. Ja, du tittar ut. Ja. Ja, vänta lite. Hallå. Hallå. Det var inte din tur. Lilla vän. Men just nu så sover de flesta där ute. Ja. London. Haha. Så ja. Mm. Där stod några till. Ja. När jag ändå kliver ut så sticker jag väl svärdet i den individen. Ja. För att säkerställa att den inte vaknar. Ja, det kan du göra. Kylläte. Yes, det är vad du gör där. Sen är det ett Andros. Men fler så också. Men det var ju inte bra. Du kan kliva igenom hans ruta där. Mm. Då ska vi se. Oh, fireball! Det ser lederaktigt ut. Så vi... ja, kan vara för att han har en stor skylt. Fireball, ja, det är bra. Vi ser Brigand Leader över huvudet på den. Jag ska se hur många hit dice jag träffar. Fantastiskt. Jag tror inte jag kommer träffa leadern med det, så vi tar väl de andra två då. De två, ja. Ja, ja. Ja, absolut. Jag slår igen. Åh, vad bra jag slår idag! Den här sleep-spelen fungerar alldeles utmärkt nu i början av det här spelet, tycker jag. Känns som. Jag visste att det var bra att göra det till en signature-spel. Mm. Fantastiskt bra. Mycket bra. Så länge de kan attackeras med sleep. Ja. De faller i kul där i alla fall. Jag kommer inte möta någonting annat än living creatures, så det är ingen fara. Nej. Vad är det? Eller förhoppningsvis har jag en ny level då. Jag vill se. Harald. Jag vill se hur många rutor jag kan gå. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hugg och slag. Mr. Leader. Hello. AC-17 vill att du kommer upp på det. Oj då. Oj. Jep. han gjorde det också. Aj, säger han. Någon kan slå. yes. Men du tyckte han var väldigt upprörande, så nu kommer de att attackera dig. Brigand Leader, han har så mycket. Träffar AC-13. Jag misstänkte det. Och hans aid träffar AC-8. Det var lite panik här. Det går inte så bra. Jag sa de inte på arbetsförmedlingen. Det är mycket de inte säger på arbetsförmedlingen, skriker Harald och viftar. Nu förstår jag varför de kallar det arbetsförnedringen. Sådär. Då är det Gorm igen. Jag sliter väl fram armborstet istället. Okej. Okay. Och försöker skjuta då om jag kan den här rundan.
ja, du kan droppa och dra. Jag droppar bara och sen bara skickar fram den. Och sen sätter jag i den jag ser. Det är ju Brigade Aiden, han som står jämte där. Exakt. Jag försöker sätta en skäkta i honom. Ja, AC-16. Så, och sen hade jag väl plus 5, tror jag. Nej. Nej. Tjock! Den splittras mot väggen bakom honom. Range attack versus AC. Vad sa du? A range attack versus AC. Ja, ja, det är det. Okay. Anders? Ja, jag skulle också kunna skjuta, men jag tror inte jag kommer träffa den AC:n med min fantastiska... två attack bonus, range attack bonus. Men, natural 20, natural 20. Nej, jag träffade ju när jag hög. Jag hade ingen bonus alls med svärd. Ja, jag vill säga, jag kan ju prova. Mm. Någon gång måste jag slå över 10. Ja, jag skjuter då mot den typen då. Ja. Det är väl den jag ser också. Jag ja, nej, det är den du har utan att få någon minus på, så att säga. Ja, så vi kör den då. Nej, nej. Nej, det var lite värre det. Så, Harald. Tada! Ta-da. Det är faktiskt en miss. Det är stort hål i luften i alla fall. Jävligt stort. Då slår han tillbaka. Jag har C17, Harald. Lep. Det är träff. Miss. Ja. Och en... Jag visste vi inte skulle köpa våra vapen på Hobbex. Nej! Oh, skulle gå till jula. Gorm. Jag försöker igen. Shoot. Nej. På Aiden. Aiden, nej. Nej, miss. 16 ska du ha på honom. Ah. Andros. Ska vi se. Högg ju Gorm ihjäl någon av de här tidigare, eller? Ja, den framför dig. Den? Ja. Precis. Den kan jag ta bort. Jag tror att det gör mig nyttigare om jag går fram hit och hugger lite i den framför mig. Ja. Då tar vi bort den också. Skatt. Gör du det så fortsätter jag skjuta så mycket jag kan. Shank and shoot. Jag behöver bara flytta det lite där så jag kan få ta. Ah! Ryck i ett rum. Bli uppäten av en gorilla. Wow, look at all the cool stuff in here. Men. Va, guld, säger Walda, går därifrån. En lila enhörning, vad fan. Så, nu är du tillbaka till det normala igen. Vi får se, det var Gorm och sen så var det Andros och så nu är det Harald. Ja, vi fortsätter. Banka! Nähe. Nu har det gått troll i detta. Ja. Eller ork. Ja. Det är väl ändå en träff? Det är en träff, ja. Ja. Aj! Bastard. Så slår jag den också innan. Och det är en miss. Och han gör en inte så jäkla mycket. 5 poäng i skada. Ouch! Okej. Okay. Ny runda. Gorm. Gorm, han skjuter ju igen. Mm. Oh. Nu då? Yes. Träffade jag, va? Ja, skada. Nice. Max skada. Suck. Sätt sig i bröstet. Satt riktigt bra, gjorde du det. Aj, aj, aj. Han går nästan ett steg bakåt där. Nu går han bara, höjer näven bara. Jajamän. Andros. Ja, vi fortsätter vår shoot and shank taktik här. Okej. Okay. Den. Jag kanske tog ett steg framåt i omet. Så inte du hamnar i skottlinjen. Så. Det Harald då. Morr. Jajamän. Sad. I'm a disgrace.
det här var inte bra. Det gjorde ont. En. Två. Tre. Fyra. Men den där lille gorm var en jobbig en, tyckte han, så att han slår det. AC8, nej. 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 Räck ut tungan till honom och grina illmarigt. Och Liden träffar AC10, så det är ingen risk. Ny runda, hurra! Då är det jag. Mm. Point blank, får man extra för det? Nej, du får det här mot en attack of opportunity. Emot mig? Ja, om du fortsätter att skjuta på honom. Jaså? Japp. Men om jag backar då? Det kan du göra. Och skjuter. Det kan du göra. Ge mig en tumble bara. En tumble? Vad fan, vad är du då? Ja, det är physical plus dex. Physical plus dex plus 6 då. Ja, det är 20 plus 6 var det, ja. Oj. 25. Hoppla! Nej, han finns inte en chans att han kommer kunna träffa dig på det. Men nu kan du däremot skjuta. Jag backar och sen nu ska du få, säger jag. Mm. Hoppas jag. 5. Hoppla. Hoppla! Nä, 20. Slå en D20 igen. Roll to confirm. Och det är inget plus på den, va? Nej, det är bara vanlig D20. 13. Mm. Men du gör däremot maxskada. 8. Ja. Du sätter den rakt mellan ögonen på honom. Take that, säger jag bara. Så häftig bakåtrullning manöver och sen vara mitt i rörelsen bara skjuta i vägen. Sjukt, säger jag bara. Ja. Skäcka mitt i pannan. Det är lite dramatiskt och väl regisserat. Mycket fint. Det är då man får såna här ninja-märken. Ja, du fick ett ninja-märke. Ja. Ninja-token. Från Jo. Andros. Jaha, ja. Jag har inte gjort mål här länge. Men jag kan väl hugga den där sista då. Ja. Struck. Free XP. Okej. Okay. Harald. Mm. Mr. Stabby. Finish you. Why? Why? Harald, håller du svärdet i fel ände nu igen? Okej. Okay. Han säger, kan vi inte prata om det här? Jag vill egentligen bli kabaréartist. Jag take him prisoner då. Vill ni upp så får ni göra det. Jag ger upp, så här. Ja. Släpp vapnet, din fuling. Han tittar väldigt misstänksamt på Harald. Jag tänker inte låta någon ge upp. Men han sänker sin gard lite och hoppas på att det kommer gå bra det här. Jag plockar upp mitt svärd och det igen och sen så går jag bort och sen jag har ihjäl den. Efter Harald har gjort sitt. Okej. Okay. Jag förstår. Harald? Jag tror jag vet vad Harald ska göra. Godnatt, säger Harald. Godnatt, säger Harald och slå. Oj då! Ah! Jajamän! Det var tur det, Anna. Vill du dessutom veta att han han hade exakt 12 HP kvar? Harald bara gör en sån bara, ja, så, tror du det? Skvätt. Men ni sa ju han sa det och så jävla. Ja, vi sa det, men han sa inte det. Det är en jävla skillnad. Ja, då Cooper Goa kan... jag och fråga lite dem och... Ni gör slut på dem. Ja, precis, ja. Loot the bodies. The bodies. Loot min. Stänger bort och loot Aiden. Ledaren är min. Loot ja, jag lootar överallt. Ni lootar överallt. Ni lootar er själva också. Oh, då avslutar vi en lite längre session ikväll då med att ni får looten här. Loot och XP. Loot och XP. Ja, vi har inte undersökt färdigt hela skiten. Och guld och XP. Och guld.
Vi gör så här också. Jag gör en reveal på det utrymmet här inne. Så ja. Det var därifrån de kom, eller? Ja, dörren är öppen där nu, ser ni. Ah, ja, vi går väl in och tittar där samtidigt. Mm. Nej, det är därför att ni ska få ihop lukten på bra sätt. Den här det finns ju en del olika gobelänger och så här inne. Lite bättre omskött det här rummet. Det finns en hel del bråte och skrot och elände också. Men ni ser ju också flera stycken sån här sovplatser som de här har gjort i ordning till sig. Och vad som återstår av diverse lägereldar som man har haft här inne. Kanske till och med finns en eldstad. Och skorsten, för det ser ut att vara ett trevligt rum. Nej, men däremot så är det alltså i ena hörnet där så är det ganska så kraftigt raserat. Så är det ett hål rakt in här på den sidan. Ah, det är där de eldat. Mm, ja, precis. Är inte det gång två? Ja, då har han... Aiden hade på sig ungefär 30 guld. Vad är det du skriver, va? Mm-hmm. Company loot. Min. Liden. Han hade... Först skulle man göra så. Är det... Han hade 12 platinum. Oj, min. Mitt alltihop. Jag tar dem. Ja, du gjorde mest arbetet där faktiskt. Jag skulle säga att dina slip var rätt så omfattande. Jag tycker jag nog mest. Så det är avgift i luften. Två ädelstenar. Värda 50 guld var. Min. Vem skriver ner det här nu då? Det vet inte jag. Ädelstenar då? Jag skriver. Två. Vad skriver du, ädelstenarna? Ja. Ja, det är bra. Och en guld. Plåter de en tog för ädel. Ja. Och en guld. Ja. Guldkedja värd 200 guld. Skriver du upp det på Lidon eller? Vad heter du? Jag skriver på det i min equipment här nu. Ja. Så jag har det på mig. Vad var ädelstenarna värda styck? Var det 50? 50, ja. På 12 platinum. Då kan vi dela upp broderligt 4 var, tycker jag. Då ska vi se här. Hur många blir det? Det blir... Platinum. Ska vi ha det 4 var, menar du? Ja, det tycker jag. Det är ju 3. Ja, just det. Ja, jag kan räkna ibland. Ibland. Särskilt när det gäller guld och pengar. Då räknar han. Ja. Ja, då kan han. Gubbar. Det var 4 där ute plus 4. Så hade du slatt ihjäl 2 innan, så var 10, va? Då, nu gjorde jag helt fel. Hoppla hej. Mm. Nu blir det konstigt. Nu måste vi göra så här. Så det var 10 totalt. Så. Ja, då har det nog varit. Jag tror det fanns en Bridget 8 och så var det de här 2 bossarna. Jag ska bara titta på dem. De är inte 8. Så ska jag ju vara, för fan. Och 2 spindlar. Ja. Och en vindbrygga. Precis. Det var den farligaste fienden. Ja. Och den, ledaren var ju farlig med. Basse. Ja, allting stryk. Ja, 8 stycken, ja. Vad blir det? Det blir 24. Det. Mm-hmm. 79 silvermynt totalt får ni ihop. Nu skriver du för det. Okej. Sen misstänker jag att ni går igenom allting grundnoga där inne.
Så då hittar ni också en kista som är nedgrävd under den här bråten där inne. Den innehåller 2000 koppar. Ah, den får vi nog bära två man sen, tror jag. Mm. Ja. Ska jag skriva kista här då? Ja. Och sen skriver vi innehållet i den. 2000 koppar. Mm. Där har ni också två rullar med tyg, fint tyg, 60 guld var. Två styck rullar tyg. 60 G. Mm. En kristallkaraff och fyra stycken glas till det. Hela setet är värt 80 guld. Kristallset. Mm. 80 G. En liten trälåda med elfenbenshandtag och dekorationer. Den är värd 45 guld. Elfenbenssaker. vad sa du, 50? 45. 45. Och sen så har du fyra stycken väldigt fina pilar. Ah, fyra styck. Fyra styck fina pilar. Mm. Okej. Okay. Den får vi nog bära på två man, den jävla kistan sen. Jag kan lika gärna köra en Detect Magic på kistas innehåll. Pilarna är kanske magiska. Pilarna är magiska. Okej. Okay. Då upplyser jag Gorm om detta. Oh, så fint. Jag vet dock inte vad de gör, för det skulle kosta lite. sen är det pilar och inte skäktor. Men jag kan ju använda pilbågen, men vi har ju en med oss som är bågskytt. Jag får handla ut för att identifiera dem sen i så fall. Ja, precis. Men precis. Fan. Och skit väl jag har skäck då. Jag har ju ett armborst med. Eller en pistol eller sånt. Vad heter det? Liten. Enhandsarmborst. Ja, precis. Som jag måste... Hand crossbow heter det. Magiskt. Ja, då ska vi se. Då ska jag räkna ut, avsluta kvällen med att räkna ut vad ni får i XP. 60 000. Inte riktigt, men det kan nog bli rätt bra det här, kan jag säga. Jag måste ju säga en sak för att slivspelarna funkar ju fantastiskt bra så här. Ja, det är därför var det som signature. Riktigt bra. Sen när vi möter zombies och liknande, hoppas jag får dem på en högre level så kan ha andra spel som funkar bättre mot dem. Precis. Då ska vi se. Ni hade då två stycken sådana. Och de var två stycken. Liksom åtta stycken briggen. Det är inget problem. Som ett skelett. Shit. Eller en ghoul. Och... Men då har väl sån fin magi i scen, Burst into Flames bara. Centigrade. Centigrade. Meteor Swarm. Yeah. Precis. 900. Då ska vi se. Totalen ikväll blev 3000 XP. Ni får 1000 XP var. Sweet. Passa level 2. Yay! Level 2. Vad är det för XP ni gör för level 3? 3000. 750 det är som går upp. Jag också. Det är spännande. Udda levlarna som är roliga, för då får jag en ny magilevel också. Ja. Och jag får base attack bonus! Ja, du får base attack bonus! Ja, precis!
Jag har inte det nu. Visst är det bra. Ska vi se om vi hittar regeln med systemet. Flying sphere är nästa, på nästa level. Ja, för din del då så går du upp till level 2. Ja, precis. Ja. Du får ju då hit dice plus strength bonus till din hit points. Det vill säga för dig en D6 plus 4 plus strength bonus. D6 plus 4 plus strength bonus. Ja, ja precis. Roll en D6 plus 4 plus 6. Jesus Christ. Hoppla. Hopp, då har vi alltså 16 HP till, då är vi uppe i 32. Det var jag har, tror jag. Nej, jag har 10. Sen din class skill ökar du med 1 då. Physical. Mm. Sen får du ju en bonus på dina andra. Ja, just det, för man delar till 2. Mm. Så en på allihop. Precis, så får jag 2 då på physical eller bara en i alla fall? Nej, bara en. Så att säga. Ja, okay. Alltså din class skill är lika med din level plus eventuella bonusar du får i första level då, beroende på vilken ras och, ah, ja, och så vidare du är. Och sen så räknar du om base attack bonusen då, som sagt. Din base attack bonus är ju lika med din level. Så det blir plus 1 på den. Ja, det är för att det ändras automatiskt. Vad trevligt. Och efter det blir 2 på slingen då. Visst, vi får en stat point vid level 3 också. Yes, det får ni. Vad fick vi? Försöka bara överleva till dess. Ni får en poäng till att lägga på någon av era stats. På strength, dex eller mind. Ah. Level 3. Det är vår tredje level. Ah. Så. Det blir en lång session. Jag tror jag får dela upp den här i 2 delar. Också. Ja, vi är inte färdiga här än ju. Nej. Gud nej, vi har bara lotat. Ja, ja. Nu ska ni ju döda draken också. Precis. Hej, drake. Vi har ju lite mer utforska, menar jag. Absolut. Det får vi göra nästa gång. Mm. Så. Då så. Tackar vi.